Det första jag tänkte göra idag är att visa er hur långt jag faktiskt har kommit sen vi senast sågs. Precis så maskerade jag ju här. Och jag har ju faktiskt hunnit måla allting här. Jag är så sjukt nöjd. Hur mycket större och fräschare ser inte det här ut? Alltså jag ska inte ljuga, jag var väldigt osäker när jag bara hade gjort den här delen. Och alltså min kontorsdel. För att då såg det vita så himla sterilt och tråkigt ut. Och det såg också så himla konstigt ut för att jag målade ju inte hela väggen på en gång. Så det var fortfarande liksom kontrasten till tapeten. Och jag var lite så här, jag bara, det här kanske inte blev så jättebra. Men nu när jag har målat den här delen också så känner jag bara att det här var det bästa jag kunde göra. Det här är så mycket snyggare. Och jag är så himla nöjd. Ja, alltså det känns typ som att det här är ett helt nytt rum. Bara, alltså av det här lilla. Jag har ju inte ens målat allting än. Det är bara den här väggen här. Så jag ångrar mig absolut inte längre. Det här var verkligen det bästa jag kunde göra. Idag ska jag fortsätta här i alla fall. För här har vi också ännu en grön vägg. Vi kör igång. Jag tänker att jag bara flyttar fram skåpen typ hit. Så att de inte liksom är i vägen, men att jag heller inte tar bort dem jättelångt. Att de är ganska tunga. Nu blir de ännu tyngre. Ska du åka karusell? Nej, det var vi inte. Så har jag ju liksom gott om plats här att lägga ut papper och komma åt och så. Det har faktiskt gått åt jättemycket av maskeringstejpen. För jag har varit så himla noga med att liksom tejpa alla kanter. Så att jag liksom inte ska ha färg där jag inte ska ha färg. Så jag har snart använt upp 2 rullar. Jag har ju glömt att dammsuga här. Så det har gått åt så himla mycket färg. Alltså jag har använt mer än halva burken. Och jag tänkte att den här burken skulle räcka till alla rum. Men jag har ju fått måla så himla många lager för tapeten vill väldigt gärna lysa igenom. Men förhoppningsvis så räcker den här burken till det här rummet i alla fall så jag slipper köpa ny. Och sen när jag ska måla i sovrummet och i hallen så köper jag rustars färg istället. Jag tycker faktiskt den är bättre. Det första som jag målar är ju alla kanter. Och då häller jag upp färgen så här i en liten plastmugg. Så att jag enkelt kan ta med den. Jag tycker det är lite lättare. Och sen såklart så använder jag den här runda penseln som jag visat innan. Jag tycker den här funkar skitbra till kanterna. För man kan verkligen så här trycka och liksom ordentligt komma åt överallt. Alltså jag har varit lite orolig så här nu när jag målar med katterna för att jag kan liksom inte låsa ut dem från det här rummet. Men alltså de har faktiskt inte varit på färgen så här, de har gått fram och luktat lite men de har inte fått någon färg på sig, de har inte strykt sig mot väggen, de har inte gått i några pölar. Så det är skönt. Thank you.
Jag har bytt kläder. Jag gör det efter varje gång så här jag har målat. Så att jag liksom inte får färg. På ställe där jag inte vill ha färg. Men den här färgen är bra på det sättet att den är övermålningsbar väldigt snabb. Bara på 2 timmar. Så jag hinner ju liksom bli färdig på en dag. Vilket är väldigt, väldigt skönt. Men jag har i alla fall fått på första lagret. Så det ska få torka ordentligt. Så under tiden tänkte jag att jag ska fixa mig för dagen. Jag måste säga det att jag är så extremt nöjd med mitt hår. Jag berättade ju det i förra vloggen tror jag. Ja. Att jag hade lagt i det där glosset som jag snackade om. Och alltså mitt hår ser så sjukt glansigt ut sen jag gjorde det. Och jag är också så himla nöjd med alltså färgen som jag har sagt innan. Jag älskar hur det ser ut. Och ja, jag är sjukt nöjd med hur håret blev. Jag är lite så här efter med mina bokrecensioner, så jag tänkte att jag ska spela in det till en short. Och sen så tänkte jag också snacka lite med er om 2 av böckerna som jag läst. Recensionerna som jag gör till mina shorts är ju väldigt så här övergripande och väldigt snabba. Jag har liksom bara 1 minut på mig att säga vad jag tycker om 4 olika böcker. Så ja, jag hinner liksom inte direkt förklara någonting eller utveckla vad jag säger, utan det är bara så här snabba recensioner. Men jag tycker om att berätta lite mer så här djupgående om vad jag har tyckt om böcker i mina vloggar. Så det finns 2 böcker nu som jag har läst som jag inte har berättat någonting om för er. Så efter jag läste Utvandrarserien så läste jag Klara och solen av Kazuo Isaguro. Från sin plats i butiken som säljer artificiella vänner observerar Klara en artificiell vän med enastående iakttagelseförmåga, noggrant beteendet hos dem som kommer in för att handla. Hon hyser gott hopp om att en kund snart ska välja just henne. Men när möjligheten till ett helt nytt liv väl dyker upp varnas Klara för att inte lita för mycket på löften från människor. I denna glimrande roman skildrar Kazuo Isaguro vår snabbt förändliga värld genom en oförglömlig berättares ögon och utforskar en grundläggande fråga. Vad betyder det att älska? Jag har fått upp mycket om den här på TikTok. Och alltså så här själva handlingen, vad det ska handla om, känns som någonting som jag tycker om, för jag tycker om mycket så här dystopiska berättelser. Det är min favoritgenre på, ja, men böcker och filmer. Alltså så här, den här boken var spännande, men jag gillar inte att jag inte får svar på mina frågor. Hela boken är liksom skriven på det sättet att man inte riktigt får reda på vad någonting är, och när jag var färdig med den här så kände jag bara att jag visste mer om den här boken innan jag började läsa den än när jag hade läst färdigt den. Jag, så här direkt när jag var färdig, jag bara googlade massa, satt och läste massa vad andra hade skrivit och hur de hade tolkat boken och bla bla bla. Jag tycker inte om det. Jag vill liksom få all information när jag läser. Jag vill inte ha massa frågetecken. Jag vill få en full bild av allt. Och jag förstår att den är så här skriven utifrån då Klara som inte vet den fulla bilden och så här steg för steg får reda på mer saker och mer sätter ihop pusslet och får den fulla bilden. Men där är ändå mycket man inte får reda på, och jag tycker där är mycket som jag vet inte, det är inte en så beskrivande bok. Det är mycket som jag vet inte om det är bara på sättet som den är skriven på att jag inte kan i min fantasi få upp bilden på det som författaren skriver. Men ja, alltså det är mycket som jag bara såhär, jag vet typ inte vad någonting handlar om. Och jag vet inte hur jag ska se de här sakerna som beskrivs eller någonting. Jag får liksom inte upp någon bild på vad saker och ting kan vara. Det känns som det hade kunnat vara en jättespännande och skitbra berättelse. Men det var inte det. Och därför gav jag den här 2 av 5. Tyvärr. Sen nästa bok, jag har till och med skrivit anteckningar på mobilen på den här. För jag kände att jag behöver fundera mina tankar. Så det här är då, jag har den upp och ner. Icebreaker av Hannah Grace. Och jag hade, alltså så här, innan så visste jag att det här skulle vara typ en romantikbok. Och det var det enda. Men jag visste inte på vilket sätt och vad innehållet var.
Jag trodde inte det skulle vara så intensivt beskrivet som det är i den här boken. Och om ni är mycket så här på BookTok och grejer så pratas det mycket om spice. Och spice är ju sexuellt innehåll. Och det är där väldigt, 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 väldigt mycket om i den här boken. Alltså det här är porr, rent ut sagt. Åh, alltså jag har tusen tankar om den här boken. Men mycket som jag sett på TikTok, det är att folk gör skit till den här boken och de andra böckerna som är i liknande genre och som den här författaren har skrivit. Att det är dålig litteratur. Och alltså så här, jag kan lite hålla med det argumentet, för att när jag läser en bok så tycker jag om när man skriver på ett sätt som man skriver och inte på ett sätt som man talar. Det känns väldigt konservativt av mig att bara så här: nu ska vi läsa skriftligt, vi ska skilja på skrift och tal. Denna boken är skriven på i princip bara dialoger, och den är ju skriven på ett sätt som vi, alltså den är på engelska om ni inte visste det, men den är ju skriven på ett sätt som vi faktiskt pratar idag om man hade pratat engelska. Och då vill jag faktiskt jämföra det med Utvandrarserien, som ändå så här räknas som ett, som en klassiker och ett jättestort litterärt verk som är helt underbart och bla bla bla. Den är också skriven på utifrån dialoger typ hela tiden. Och den är också skriven utifrån hur man pratade då. Ja, där säger jag ju själv att jag har en liten inre konflikt med mig själv, för där tycker jag det var okej. Eller nej, jag tyckte det var jobbigt. För att man fattar inte alltid vad de sa. Men där tyckte jag det mer var okej än här. Så jag vet inte, jag vill lite ta tillbaka det statementet. Men så här, jag förstår vad folk säger när de säger att det här är dålig litteratur. För att det är väldigt, ja men alltså det är så här vardagligt skrivet. Men måste det vara någonting negativt? Jag tycker kanske inte det alltid. Men jag förstår argumentet. Men jag vill kanske inte hålla med till 100%. Och det där synsättet har inte jag tänkt på innan. Med parallellen mellan Utvandrarna och denna. Ja, det kom jag på nu precis. Jag tycker faktiskt att den här boken känns som en ganska frisk fläkt. För jag tänker mig att majoriteten av de som läser den här boken är kvinnor i åldern typ 12 till 40 eller någonting. Det är väl egentligen en bok som kanske så här är mer som är mer anpassad till en vuxen publik, men jag förstår att någon som är en tonåring läser den här boken. För när jag var tonåring så älskade jag att läsa såna här böcker, för att det var jättespännande med sex och allt sånt där. Det var mer så här spännande när man var ung och man liksom inte hade, man hade inte haft sex, man visste inte riktigt vad det var. Nu som vuxen, inte lika spännande mer. Något som jag alltid ser i litteratur eller media överlag som är producerat till en kvinnlig publik, det är ju att, nu ringer mitt alarm här. Och alltså typ allt material är alltid typ så här massa grooming. Alltså jag vet massa böcker som jag läste när jag var yngre som var så här kärleksböcker och bla bla bla. Det var alltid typ någon typ 15-årig tjej som träffade någon 20-årig kille och det var så coolt att hon var ihop med någon som var 20, och det var typ det man skulle sträva efter, och man vill ha en äldre kille och det är spännande och det är det man vill ha liksom. Medans han liksom så här egentligen groomade henne, och det är inte normalt att en vuxen man har ett intresse i ett barn. Ja, och jag känner att mycket litteratur som jag har läst när jag var tonåring har varit på det sättet, vilket så här fuckar upp min hjärna. Jag känner också att mycket media också är så här, groomar oss kvinnor till att ta skit från män när vi inte borde. Att män liksom får bete sig hur som helst. Och det är alltid så här i romantiska filmer eller romantiska böcker där män beter sig skitdåligt, men det är romantiskt på något sätt. Och alltså jag har ett sånt bra exempel, för att för några helger sedan, jag och Sebbe skulle se en film tillsammans. Vi hittade ingenting som vanligt. Det finns aldrig några bra filmer att se på.
Och vi är bara så här, vi kollar igenom alla jävla appar vi har. Och till slut så kom vi in på Sex and the City-filmen. Och Sebbe bara, ska vi säga den, jag bara, jag hatar Sex and the City. Det är så jävla dåligt. Men okej, okay, vi kan se filmjävlen. Jag har sett den innan, men jag gillar inte Sex and the City. Och Sex and the City-filmen var ett sånt jävla bra exempel på hur media för kvinnor är så jävla toxic. Nu kan jag inte namnen på de här karaktärerna för jag är inte så insatt i Sex and the City. Jag vet bara att jag inte tycker om det. Men hon enas man är otrogen. Och hon är liksom så här, hon bara, okej, men jag, de har ett barn också. Och hon är så här bara, men jag måste lämna honom, jag tänker inte vara med honom. Han har svikit mig, han har förstört vår familj. Vilket är liksom så här jättevalid anledning. Jag hade gjort precis samma sak. Och hade uppmanat andra att göra samma sak. Men nej, hennes vänner tycker att hon gör fel och att hon borde gå tillbaka till honom, att hon borde förlåta honom och att det inte är en sån stor grej. Och de är jättedåliga vänner. Alla de är asdåliga vänner, måste bara säga det. Men särskilt där, jättedåliga vänner, jättedåliga tips. Hatar det. I filmen så gör de också att typ anledningen till att han är otrogen, det ska vara att hon och hennes man inte har sex särskilt ofta och därför går han till någon annan. Och då liksom lägger man skulden på att han har varit otrogen på henne. Vilket också är liksom jättetoxic. Ja, alltså jag har inte ens ord för det. Men i alla fall, nu spoilar jag filmen, men i slutet av filmen i alla fall så är det så här jätteromantiskt och de möts typ på en brygga och de bestämmer sig för att de ska bli tillsammans igen och de ska försöka. Och man liksom så här romantiserar det här på ett helt sjukt sätt, för liksom det här är inte romantiskt. Han har förstört hela deras familj. Hon hade inte en, alltså hon ska inte ens vilja ta i honom en tång. Hon borde putta av honom från bryggan. Men nej, i filmen så ska det vara jätteromantiskt. Och jag blir bara så jävla irriterad när jag ser sånt. Det är inte den enda så här helt sinnessjuka situationen i Sex and the City-filmen. Men det här är ingen recension av Sex and the City-filmen. Men det där är bara ett sånt exempel på hur media liksom alltid ska romantisera sjuka situationer. En av karaktärerna så här första sexuella upplevelsen tillsammans, då frågar han henne om samtycke. Om det är okej att han får utföra den här sexuella akten på henne. Och det känner jag är en så här väldigt positiv grej faktiskt. Särskilt när jag tänker på att det är många unga tjejer som läser boken. För att någon sån bild har jag aldrig någonsin fått som ungdom. Det känner jag är väldigt nyttigt. Att man liksom i väldigt ung ålder får lära sig att man frågar om saker är okej. Och båda två ska vara med på det. Och det är okej att säga nej. Och man kan ångra sig och bla bla bla. Det tycker jag är positivt att man liksom får uppleva i boken. På ett väldigt så här casual sätt. Jag tycker det är väldigt ofta att media romantiserar olika övergrepp och liknande. Och ord man inte får lov att säga på den här plattformen. Det är väldigt mycket så här sexpositivitet i boken. Och väldigt mycket fokus på kvinnlig njutning. Och det märks ju liksom att det är en bok skriven av en kvinna. Så det är det positiva jag kan säga om boken. Men sen lite så här om vad jag tycker. Jag tycker att det är en extremt förutsägbar bok. Alltså så här, jag vet hela tiden vad som kommer att hända. Och alltså så här, jag själv blir inte så jätteimponerad av sexscener. Jag tycker inte det är det mest spännande här i världen. Det var underhållande liksom. Det var en underhållande bok. Liksom så här i slutet, man bara, no shit, såklart att det här skulle hända. Det här förvånar mig inte överhuvudtaget. Som sagt, väldigt förutsägbar. Jag tycker extremt mycket i den här boken är väldigt cringe. Men jag är också en person som är 0% romantisk. Där är ingen romantik i den här kroppen. Ni kan fråga Sebbe. Jag är inte romantisk. På 5 öre. Så jag tycker att sådana saker är lite töntiga. Men jag förstår att om man tycker om sånt så tycker man om en sån här bok. Men ändå, jag vill ändå ge den 3 av 5. För att jag tyckte inte den var dålig. Och jag har en till bok av Hannah Grace. Som handlar om ett annat par. Som jag tänker läsa. Och
jag vill köpa hennes tredje bok och läsa den också. Så jag har ingen så här jättehat. Ja, det var liksom en bok som var underhållande och gick att läsa. Men det är inte den bästa boken jag har läst. Oj. Jag har läst färdigt 4 stycken böcker. Alltså nu ska ni få se hur Selma alltid beter sig när man håller på med någonting och inte ger henne uppmärksamhet. Hon ska alltid så här börja klättra på en. Häromdagen så snackade jag och Seppe och så klappade vi ju lite henne så här emellanåt, men vi hade liksom en konversation så vi var liksom lite inne i det vi pratade om. Så hon fick ju inte så här 100% uppmärksamhet som hon vill ha. Och då hoppade hon från marken upp på Sebbes axel och liksom han var inte beredd överhuvudtaget. Som tur så fångade han ju henne när hon väl hade kommit hit. Men om inte han hade gjort det så hade hon ju liksom bara så här ramlat, eller om han hade precis vänt sig när hon gjorde det så hade hon ju flygit in i väggen eller någonting. Och jag gillar inte det beteendet av Selma, för att jag har sett att hon så här alltså om jag ser på toaletten, eller inne på toaletten, och typ Sebbe har stått vid spegeln och jag har typ har suttit på toa, så har jag sett att hon har försökt hoppa upp på hans axlar när han inte är, alltså när han inte ens ser. Och det är ett jättedåligt beteende, för det kan gå väldigt illa, men det fattar inte Selma. Så jag försöker så här få henne att inse att hon inte kan göra så. Eller så här klättra på en. För att hon kan ramla och slå sig. Men det är väldigt svårt att förklara det för en katt. Och sen också så här, om någon annan skulle vara hemma hos oss som liksom, ja, inte är så van vid Selma eller som inte är så van vid katter. Hon kan liksom inte hoppa upp på dem, för de kommer bli jätterädda. Så vi försöker ju avvänja det beteendet. Jo, det försöker vi. Jo. Hon måste verkligen så här ha 100% uppmärksamhet hela tiden. Ja. Ja. Det måste du. Ja. Jag känner mig alltid som en bebis när jag äter. Men jag är väldigt duktig på att spilla. Nu kör jag igen här på timern. 2 timmar så att jag vet om när jag kan göra tredje lagret. Så här ser det ut just nu. Alltså jag är så taggad på att bli färdig med det här. Jag har ju inte alls alltså så här inrett någonting här. Så jag tänkte att jag typ ska börja fundera på det. Jag har inte gjort färdigt allting med sladdarna än. För att jag behöver fler kabellistor. Och det tänkte jag att jag ska köpa på lördag. När jag har tillgång till bilen hela dagen och sånt. Så än så länge så ligger ju liksom så här sladdarna här. Men det ska ju fixas. Men jag tänkte att jag bara så här. Jag ska torka av här lite. Och så här bara börja fundera på vad jag ska ha här på skåpen. Jag har faktiskt samma tanke här som jag har på flera andra skåp. Att jag så här vill köpa en träskiva och liksom lägga på. Och då också med de här skåpen betsa i samma bets som jag har på skåpen. Så att det liksom är en hel skiva som är här. Och att det inte är liksom en massa skarvar och sånt som syns. Som det gör nu.
Så att det blir lite mer så här enhetligt resultat på det hela. Jag vet att jag vill ha den här lampan här i alla fall. Den är så himla fint sken. Och det här är den snyggaste lampan vi har igår. Här har jag tänkt att jag kanske ska sätta lite tavlor. Det är ju väldigt svårt med tavlor i den här lägenheten eftersom det mesta är snedväggar. Det har vi inte haft innan. Så det är ganska få väggar som man faktiskt kan sätta tavlor på. Men där kan man ju ha typ en tavla eller två mindre. Så då har jag tänkt, men Sebbe har mina nycklar och på min nyckelklippa sitter nyckeln till förrådet i källaren, så jag kan inte gå ner där och liksom ta någonting nu, utan jag får vänta lite. Jag ska också bära ner lite saker i källaren också, så det får vi göra senare idag. Jag tänkte att jag vill ha någonting sånt där, jag tror det kan bli fint. Om vi ska kanske ha, oj, något sånt här där också. Jag har ju såna här ljuslyktor, det kan bli fint där. Sen här nere har jag lite såna här prydnadsböcker som är ganska fina, som jag också vill ha framme. Jag satte några böcker här för att jag är typ lite sugen på att kanske flytta över våra spritflaskor hit. Men jag vill nog ha typ så här lite ljus där. Kanske att det här är längre hitåt. Typ så. Och sen typ ha de här. Här. Och vi ska inte ha den som de här står på sen. Men att det istället då står här. Och det hänger ju lite ihop med boken också där. Eller drinkboken. Det här är fan svårt. Jag vet inte riktigt. Jag skulle typ vilja ha någon växt här också. Denna så länge kanske. Att den står där. Hade egentligen velat ha någon annan växt. Din lilla bunche! Alltså jag hade velat ha fler växter. Det är så mycket fönster och liksom ställen man kan sätta växter på här. Så jag känner typ att jag har för lite nu. Helt plötsligt. Det var här alltså spritflaskorna stod innan. Och jag ska inte ha den här sen. Utan här ska jag ju bygga någonting. Som ni kommer att få se senare. Så den här ska ju liksom bort. Jag är inte så nöjd med hur det ser ut här. Ja, vi får se hur det blir sen. Jag måste ju ändå flytta på det här sen. För jag ska ju sätta kablarna sen. Och sen, jag tänkte att vi ska ha routern här. Så jag behöver typ någon form av tavla som jag kan sätta framför den så den inte syns så mycket. Och ja, vi får se lite hur det blir här sen. Det känns bara som, alltså jag vet inte, allting känns bara jättemissplacerat av det som står där. Jag tyckte typ mer om den när det inte var någonting på den. Ja, så jag vet inte. Vi får suga på den lilla karamellen och se vad som blir av det här utrymmet. Jag har kommit hem från jobbet nu, så nu ska vi äta middag. Jag är jättehungrig. Vi har massor matlådor till veckans mat. För att vi äter gyros till middag. Så jag har livabröd. Sebbe har pitabröd. Sen har jag tofu. Och så har jag gjort en egen gyroskrydda. Sebbe har så här gyroskyckling. Jag har hummus och tzatziki. Sen så har vi lite sallad, gurka, rödlök, tomat. Sebbe har kebabdressing. Och sen så har vi även lite potatis. Och du kan ta med dig det i din kyckling. Vad sa du? Du kan ta med dig det i din kyckling. Ja. Kolla så gott det ser ut. Så har vi lite potatis där på sidan. Ska du visa dina, Sebbe? Dina pita. Pita med två skavar. Nej. Okej. Gott. Jag passade på att ta hjälp av Sebbe nu innan han ska raida. Så vi var ner grejer i källaren.
Så jag slapp bära på det själv. Och sen så hämtade jag upp lite tavlor från källaren. Siri tycker den är jätterolig. Att hon kan springa omkring här. Jag behöver ju en större tavla som typ ska stå här. För att dölja routern. Men jag vet inte ens om det funkar. Vi får se sen. Men vi får se vad jag kan göra. Eller om jag får hitta en annan lösning till den. Sen har jag ju massa olika. Jag vill ju ha typ någonting här. Så jag vet inte. Jag vill inte. Alltså jag vill inte ha så här. Exakt allt är samma, vad heter det, samma ram. Jag vill liksom inte säga att det bara ska se ut som typ en decenniovägg, utan jag vill ändå ha lite annat. Så kanske sådär. Jag vet inte, är det fult? Och sen typ den där. Jag vet inte. Så svårt. Jag vet dock en tavla, så den kan jag sätta upp. Här på denna väggen så vill jag hänga upp en tavla som jag hade här innan igen. Och jag ska göra det på samma ställe som den var på innan. Här kommer jag hänga samma tavla som innan. Som sagt. Så ska ju sen massa sån där kattställning stå där sen. Jag känner mig väldigt osäker på tavlorna på väggen, så jag ska göra en liten sån här snabb redigering bara. Varför går det inte att klistra in? Gud vad kul, här välte Selma ner alla skruvar på golvet. Alltså jag hatar disk. Så jävla mycket. Det finns inget tråkigare än att tömma diskmaskinen. Alltså jag har inte så mycket problem med att fylla den. Därför brukar alltid Sebbe tömma och jag fylla. Jag måste få undan grejerna här för... Här är så mycket disk. Det var en väldigt snabb städning av köket. Du är inte färdig. Men jag orkar verkligen inte, alltså jag är så otaggad på att städa. Jag får göra det så här i all stress på typ lördag kväll. När jag såhär, verkligen måste. Ja. Som sagt, jag kommer inte så långt som jag hade tänkt mig här. Men jag tror faktiskt inte att jag kommer behöva måla väggen igen. Det börjar se bättre ut nu när färgen har liksom torkat. Så jag tror att jag kommer bara kunna dra av maskeringen direkt imorgon. Och liksom sätta tillbaka skåp och allt sånt där. Och fixa färdigt här. Så kommer det bli skitbra. Alltså, jag är så nöjd. Jag sa ju det innan att jag är så nöjd med den vita färgen. Men alltså nu när ännu en vägg är liksom färdig med det vita så... Ja, alltså det är så snyggt. Liksom det här ser ju 1000 gånger bättre ut än vad det gjorde innan. Den där gröna tapeten var fan hemsk. Eller ja, ni kan ju se den där borta. Blä. Min lilla Selma. Hon är så mammig. Alltså hon har varit på mig hela dagen. Hon har inte lämnat mig i fredag en endaste gång. Alltså så här, när jag har målat. Åh, fuck. Nu tog hon sönder mina jeans där jättemycket. Nej, men när jag satt ner och målade innan. Så, alltså hon satt i mitt knä när jag målade. Och jag så här försökte ta bort henne för att det stänker lite när man så här rollar. Men hon vägrade gå därifrån så hon fick sitta i mitt knä. Men hon fick ingen färg på sig, så det var bra. Sa jag det innan? Jag vet inte ens. Jag har noll koll. Jag vet inte vad jag pratar om längre. Jag är så sjukt trött. Jag går och lägger mig. Och jag ska läsa min bok idag. Jag har faktiskt inte läst på 3 kvällar, för jag har inte alls känt för att läsa. Och jag har bara inte orkat. Men jag började på en ny bok för då 4 dagar sedan. Lektioner i kemi, så jag har kommit en bit på den första kvällen jag läste. Jag ska fortsätta läsa på den ikväll, så får vi se mer vad som händer. För än så länge har inte hänt jättemycket. Men än så länge så tycker jag den är bra, vi får se vad jag tycker när jag har läst färdigt den. Men det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!